Nej! Nej! Helt sjukt. Nu ska ni få rita. Mm-hmm. Yes. Varsin teckning. Ja. Varsågod, penna och... varsågod, penna. Jag vänder mig om så att jag inte ser. Ja. Rita en enkel teckning, vad ni vill. Mm. Och håll det lite hemligt för varandra också. Okej. Okay. Vänder jag mig om. Okej. Okay. Okej, okay. Lägg ner dem upp och ner på. Ja. Upp och ner på. Okej, okay. Och blanda ihop dem så att ni inte vet liksom vems... Vems är vems. Men vi får... Du kunde ju blanda. Okej, okay, jag vänder mig om lite här nu. Nu ska vi testa en grej som kallas för psykometri. Och det betyder att man tar ett föremål och så kan man liksom känna av från det föremålet vem det tillhör. I det här fallet så utgår vi från era teckningar. Och nu vet vi ju inte. Nu vet vi ju inte vems den här är, eller hur? Nej. Hon är redan imponerad. Japp. Ja. Det är någon form av vatten inblandat. Och det är en sån här landskapsbild. Vatten. Jag skulle säga att det är en segelbåt. Och Sigrid, jag skulle säga att det är du som har målat det här. Verkar det stämma? Ja. Ska vi titta? Jag har målat en segelbåt. Finemang. Hur i helvete? Ja, det var sjukt. Det här är... Ja, men jag tänker att det är någon som har gjort ett bra försök att måla en trollkarl. Och ni är båda jäkla kreativa. Det skulle ju kunna vara vem som helst. Men min känsla är att... det är du som har gjort det här. Mm. Jag känner mig... Ja, men, ganska säker till. Okay. Har du eller ja, har, det, du målat, har du målat en trollkarl? Är det en liten hatt på en liten? Ja, jag ja visst. Jag kände att det var en trollkarl. Det är du på sommaren där. Vi ska ta det här steget längre. Okej. Okay. Jag vill att du koncentrerar dig på bilden som du målade. Ja. Så vill jag att du föreställer att du målar den igen, men bara i huvudet utan okay. att röra på läpparna eller ge mig några ledtrådar. Är du med? Ja. Och så... Okej, okay, jag är dedikerad. Jag är klar. Mm. Samir, kan inte du ta och sätta ditt pekfinger på min bild? Gud, jag blir nervös. Jag blir också... Är det okej att vi tittar på din nu? Ja. Ja. Åh, herregud. Här är bilden som du målade. Mm, ja, det är det. Det är min. Mm. Och ganska fin tycker jag. Mm. Du har målat... Berätta, vad är det? Ja, det är en julgran med två paket. Eller hur? Två paket. En julgran, två paket. Yes. Mm. Är du snäll och vänder på min tolkning? Det är ganska nära. Åh, nej! Åh, herregud! Det var sjukt! Okej, det där var det sjukaste jag varit med om. För det där gick inte... Det där... Åh, herregud! Det är nära. Ja, det är mycket nära. Det här går inte ens tolka. Alltså det här går inte tolka hur man än gör det.